Det börjar vi här för att informera er om vad? Jo, trängselskatten, om tunnelbygget Västlänken. Som ni alla har förstått så kommer det att bli kosta en hel del. Det kommer att kosta miljarders miljarder som ni blir skyldiga till. Och som ni alla vet, banken producerar sådana pengar som inte finns. Och det är de ni blir skyldiga banken. Det är därför de vill bygga en tunnel som vi egentligen inte har några pengar till. Tunneln ska gå till Haga och till Korsvägen. Nu är det så att vi har 5 spårvagnslinjer som går till Haga. Och man kan ju undra varför man behöver ytterligare en tunnel som ska gå till Haga. Och det kommer att ta längre tid att åka med den tunneln till Haga än spårvagnen. Det kan ni garantera, för ni måste ner i underjorden. Och ni måste åka tunneln och sedan måste ni upp ur tunneln. Så, kära vänner, åk spårvagnen, det är billigare. Och låt dessa miljarder spenderas på mycket viktigare saker. Vi behöver nya bostäder. Vi behöver tak över huvudet för bostadslösa. Det finns många unga människor som inte har någon egen bostad. Det behöver vi. Vi behöver inga tunnlar. Vi behöver inte mer trängselskatt. Trängselskatten gör inte den nyttan den var avsett till att göra. Trängselskatten, den har gett... Vi har förlorat väldigt mycket på den. Och vi kommer att förlora ytterligare väldigt mycket på trängselskatten. Det vet vi alla.